God morgon på er och välkommen till den här videon. Jag har vaknat precis och det är därför min röst är helt konstig. Och klockan är 9 på morgonen. Jag tänkte att ni skulle få hänga med på denna dagen då det är min första jobbdag. Och det är min första dag som att bo själv. Så att ni ska få hänga med idag. Jag börjar inte jobba förrän 15.00, men klockan 11 så har jag beställt en fotmassagetid. Jag har precis varit i Paris och vi gick jättemycket och jag insåg att jag verkligen behöver det här för mina fötter. Så det ska jag göra klockan 11, därför är jag uppe nu. Men jag behöver också duscha nu på morgonen, så jag gick upp extra tidigt så jag skulle kunna göra det. Så jag ska nu direkt hoppa in i duschen och ta en dusch och så hörs vi efter. Igår när jag var och handlade mina matvaror, jag hade ju såklart inget hemma, jag hade ju inte varit här på ett tag. Så, då köpte jag en sån här shot, ingefära shot, från Rinkeby. Jag tänkte att jag ska börja ta ingefära shot varje dag, för att det är otroligt bra för dig. Jag dricker liksom vanlig juice. Så jag har liksom inget sånt. Och det finns ju såna här nyttiga juice. Jag ska fundera. Kanske i vissa morgoner tar jag denna shoten. Andra morgoner kanske jag har en nyttigare juice som jag dricker på morgonen. Jag har tänkt att jag ska dricka massa som är bra för kroppen. Men detta är ren ingefära i denna. Jag gillar faktiskt såna här shots. Jag brukar ta dem typ när man är på hotell eller när så här, man bjuds på det. Ja, nu har jag inget shotglas här, utan jag har ett vanligt glas, men ja, det här får bli en shot. Okej, då kör vi. Botten upp. Jag tänkte att jag skulle äta macka med flingor och sen ska jag dricka O'boy, tänkte jag faktiskt. Lyxa till det med O'boy. Nu har jag fixat min frukost och det fick bli en lingongrova, Cheerios-flingor och då O'boyen som jag sa att jag skulle ha. Så nu ska jag äta min frukost, kolla på någonting och ta det lugnt. Nu har klockan blivit ganska mycket skulle jag säga. 9:50. Nu har jag fått på mig mina kläder som jag tänkte på mig idag. Så jag valde ut denna tjocktröjan och dessa svarta jeansen igår. Jag bestämde att jag skulle ha på mig detta redan igår. Det är soligt idag så det är super kul och glatt och jag är glad för det. Jag tänkte att jag skulle blåsa mitt hår för det är ju fortfarande blött och sminka mig. Hinner inget av det. Klockan är nästan halv. Den är 28 och jag tänker att jag ska köra 20 i så att jag hinner inget av det. Jag ska nu ta och bädda min säng för jag kan inte lämna min säng obäddad. Så jag ska göra det. Sen ska jag köra till stan och till min behandling. Så där ja, nu ser sängen mycket bättre ut. Okej, så nu sitter jag som ni kan se i bilen på väg till stan och min behandling. Jag ska ju som sagt på en fotbehandling för mina fötter, så det är det jag ska göra nu. Tell me do you, tell me do you still remember? Nu är klockan 11:50 och jag blev precis klar. När jag satt där så fick jag ett sms om att ett paket, eller mitt paket från Telia kommit. Så jag tänkte, satt och funderade, ska jag handla, ska jag inte handla, ska jag handla, ska jag inte handla. Sen bestämde jag mig för att jag ska det. Men sen ändrar jag mig nu. Jag tänkte bara, nu är det lunchtid och jag är i stan där alla gymnasieskolor är. Och jag är inte jättesugen på att träffa
massa folk. Så, jag kör hem nu, hämtar upp det paketet. Okej, så nu har jag precis kommit hem och hämtat ut paketet som jag sa att jag skulle göra. Så det var två grejer från Telia i paketet. Sådär. Grejer som jag inte vill betala för, men som jag behöver betala för att kunna bo här. Det var en wifi router. Vi har självklart en router här, men vi har en router men inte internet. Så att jag behövde egentligen ingen router, men det kostade ingenting. Jag kunde typ inte klicka bort det. Så nu har jag en wifi router, så jag ska fixa internet igen. Och sen så var det också en tv-box som jag kan kolla på tv-kanaler. Så, det var det som var i paketet. Och så var det också lite papper och sen en sån här kom igång guide. Det kommer jag behöva för att jag måste sätta upp ett internet. Som jag vet det. Nej, det vet jag inte. Så, nu ska jag hålla på med detta. Nu blev allting jättestressigt. Jag höll på med internetet, sätta in det själv och så insåg jag att det inte... Alltså routern sattes på men det kopplade inte till internetet och jag bara hopp. Så då ringde jag Telia och så var jag i samtal med dem i över en timme. Och jag skulle ju till jobbet, nu och jag bara jaha, nu hinner jag inte äta, nu hinner jag inte vara där innan. Detta är ju min första dag i tydligen. Så skulle jag ha varit där en dag innan och fått en rundtur, fått kläder, fått bricka. Få se på scenarium och allting. Jag fick inte det här i och med att jag precis har varit iväg och jag började jobba precis när jag kom hem. Så i och med det så har inte jag haft den här rundturen. Det var kaos. Jag fick i mig en snabb panpizza. Det var liksom det jag hann. Jag fick ju äta snabbt som jag pratade med Telia. Nu har jag bara bytt hoodie. Och jag ska liksom köra nu. Klockan är 14.30. Jag börjar 15.00. Men jag vill ha med mig... Eller jag behöver vara där innan nu när jag ska byta om. Jag ska få bricka och det liksom... Jag tänkte ju dock att jag skulle vara där nu, men nu hann jag liksom inte äta, så jag ska nu ta och byta väska bara lite snabbt också. Nu ska jag i alla fall som sagt köra till jobbet. Önska mig lycka till, det är min första dag som sagt. Så det här ska bli, kommer bli väldigt, väldigt spännande. Nu kom jag precis till jobbet och ja, jag ska direkt gå in nu när jag liksom, ja, klockan är 20 så att jag ska gå in direkt. Jag lämnar kameran här inne, jag ska ändå inte filma någonting på jobbet, det kommer jag inte att göra. Så att vi ses när jag kommer tillbaka från jobbet, jag lämnar ju som sagt kameran här så att ja. Men jag är i alla fall kommit till jobbet nu. Nu har jag precis kommit hem från jobbet. Det gick bra. Det var, jag jobbade ingenting utan det var inlärning idag. Så jag fick lära mig lite grejer och så. Det var kul att få lära sig. Jag är supertrött. Jag märkte det när jag var där. Jag var supertrött. Men jag hann ju som sagt, inte äta någonting riktigt innan. Så jag ska göra mat. Jag ska se något, vad jag hittar i frysen. Jag är så trött och inte jättepepp på att göra något avancerat. Så jag kommer göra något som är färdigt, bara värma på. Så, men som är ändå ganska mycket mat för jag är hungrig. Så det ska jag göra nu. Jag hittade vegetariska nuggets här. Så jag tar vegetariska nuggets med pommes till. Alltså dessa vegetariska nuggets från Hälsans kök. Alltså jag har alltid tyckt att de är så goda. Sen när jag hittar dem så är det liksom... Alltså jag är inte vegetarian. Så det är inte därför jag äter dem. Men alltså de är så goda. Alltså jag vet inte vad det är. Men alltså de är... Alltså ibland kan de vara godare än vanliga chicken nuggets. Så att, recommend. Hälsans kök veggie nuggets. Alltså de är så goda. Så de ska äta. Så det ska bli väldigt gott. Så jag har satt på ugnen här. På 220. Alltså grejen var att pommesarna skulle vara i 220 och nuggets i 200.
Men jag tog 220 i och med att pommesen tar mycket längre tid. Men då skulle jag inte lagt på dem nu. Ja, vi ska ta bort nuggetsarna. Så, som jag sagt så höll ju jag på med internet när jag, innan jag körde till jobbet. Och nu har jag också försökt igen. För att det är sån jag är. Och jag tror jag läste det. Okej, nu har jag fixat min mat. Så här har vi mina fina nuggets. Så ska jag dricka Cola Zero som jag köpte på flygplatsen igår. Ketchup. Och of course barbecue sauce. Sweet Braised barbecue sauce. Nu ska jag äta. Nu har jag ätit upp maten. Internetet funkar inte på tvn. Men jag är jättetrött. Min telefon har inget batteri heller. Så jag, det är bara att säga att jag behöver gå och lägga mig. Det har varit en lång dag. Internetet strular inte. Men ja. Jag är supertrött. Så jag ska gå och lägga mig. Klockan är bara 9. Men jag ska ta på mig smink och byta om och sådär. Så att jag ska lägga mig nu. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna första dagen som jag bor själv och får se det här. Det har fått lite av vuxenlivet idag. Jobb och sen fixa internet. Så jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill jag absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Nu kommer, de två nästa videosarna kommer vara mina två vloggar från Paris. Jag sa att efter förra videon så skulle mina Paris vloggar komma upp. Men jag har ändrat mig. Så, efter denna videon får ni två Paris vloggar. Så de vill du absolut inte missa.